Nej, men alltså hur lyxigt är inte det här då? För en liten bonlurk som mig. God dag och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Klockan är 11.30. Egentligen lite lunchtid skulle jag säga. Jag köpte inte lunch. Ja, jag tror ju fortfarande att det är tidig morgon här. Jag är i Karlstad. Jag ska äta den här. Alltså det här är så... kolla. Mums. Alltså jag måste ju ta tag i det där jäkla kontoret som vi nu har renoverat. Jag har ju... Alltså det är ju små fix kvar. Och det är el kvar. Men jag behöver inreda det där nu och få det klart liksom. Och det har varit så himla svårt. Jag har planerat och funderat och verkligen så här, försökt få till någon bra idé. Men det är väldigt svårt rum. Och jag vill liksom också att det ska vara kontor liksom. Det ska vara... kontorigt. Alltså det ska bara vara liksom nice att jobba där inne. Så att, och så vill jag ju såklart att det ska vara lite snyggt också. Så det är väl det jag ska försöka få till nu då. Jag ska in på IKEA nu och försöka shoppa det jag behöver. Ja, så är det. Att jag blir lika förvånad varje gång över hur lång tid det tar att åka till Karlstad, göra det man ska och åka hem igen. Nu sitter barnen och väntar i bilen. Jag har packat in det mesta i huset, en del kvar. Och vi ska åka till badhuset för att vi har städdag i badhuset idag. Så att vi tänkte att vi slår ihop nytta med nöje. Bad och städ. Och planen var egentligen att jag skulle hinna hem, göra en god lunch, ta med oss den, luncha i badhuset, ha det mysigt. Så att nej, istället blev det ett par torra bullar. Först blir det ketchup och macka. Bråk, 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 bråk. Bråk i bråk, bråk. Bråk, bråk i bråk, bråk. Och lite, lite trots på det. Inte bråk. Inte? Nej. Vad skönt. Heter Svea. Jaha. Heter Selma. Nu har ni ätit Svea och Selma. Selma. Och ni bråkas inte. Du är glad. Barnen äter vidare kvällsmat nere med Oskar. Jag tänkte jag skulle passa på att städa tjejernas rum. De ska ju sova om ungefär 40 minuter. Och ja, det behöver städas helt enkelt. Och dessutom så köpte jag en säng till Svea på IKEA. Samma säng som Selma har. Svea är ju så himla avundsjuk på den här sängen. Hon kastar sig ju alltid i Selmas säng och vill också sova i den sängen. Men hon är lite bråkig på kvällarna. Hon kan ju ligga vaken jättelänge när hon somnar. Och nu har vi haft spjälsängen. Så att vi har ju kunnat lämna henne. Hon blir ju inte ledsen när vi går ifrån. Men jag vet inte hur det kommer bli med säng. Hon kommer förmodligen rymma. Så att det kommer förmodligen bli jobbigare för oss nu. Vi testar. Hon måste ju lära sig någon gång. Då gör vi. Alltså hur stora tjejer har jag inte nu då? De här sängarna är så himla fina tycker jag. De heter minnen ifrån IKEA. Och de kan ställas in, jag vet inte vad minst är, men minsta steget för en sån här madrass som de har på IKEA. För att det finns madrasser som är först en lite större bit och sen kan man ha iläggsbitar. Så att den här
heter vimsig tror jag. Då är det en del som är större som den här. Storleken på säng på plats i. Och sen är det två bitar, jag kan visa. Som man liksom lägger i. Två såna här bitar. Som man kan lägga i först en sån. Sen har man en sån i sin säng. Och sen får man med en till också så att den kan förlängas till 2 meter. Så man kan ju ha dem väldigt länge. Det är ju sån här växa säng liksom. Så Svea får ha minsta storleken. För att hon är ju inte van med att sova i säng. Så att jag tänker att det här kan ju hjälpa henne att hålla henne lite grann i sängen. Sen man har lite mer öppet. Ja. Kan du komma? Ja. Men vet du vad? Vet du vad? Nu har vi en överraskning till Svea här uppe. Svea. Ja, snart. Vart är Svea då? Ska du ropa till henne och säga att du har en överraskning? Vi har en överraskning, Svea! Där är hon! Vänta, Selma. Det är en överraskning till dig. Mm. Uppe. Uppe på ditt rum. Vill du komma och titta? Ja. Ja. Min säng! Min säng! Har du fått en säng, Svea? Min säng! Ja. Där är din säng, Svea! Har du fått lika säng som Selma? Ja, han är cool! Ja. Ja, det är, ni har samma nu. Ja. Här kan man klättra. Lär inte henne dumheter nu. Nej. Min tur är klättra. Ja. Tycker du om din säng? Ja. Vet du, då får du vara min säng! Ja, du har fått en säng! Svea, då får du vara duktig tjej och sova i din säng i natt då. Mm. Ingen bus, bara sova. Du är rädd för att klättra över till Selma. Mm. Godnatt älskling Selma. Mm. Hallå, nu är min tur. Godnatt, älskling Svea. Får du vara duktig i din nya säng då? Mm. Mm, får du vara gott i natt? Godnatt, ses imorgon, stora tjejerna. Säng. Nej. Har du fastnat? Mm. Ja, men du klättrar ju ut här. Där kan du gå ut. God morgon. Jag mådde inte så bra igår. Jag var så himla trött så att jag först däckade jag soffan när jag skulle kolla på Partisan eller vad den heter. Och sen gick jag och la mig. Men nu är jag vaken. Jag är trött idag för att Svea har krånglat i natt. Jag vet inte om det beror på hennes nya säng, att hon var lite ovan där eller så. För att det här händer ibland med Svea, att hon vaknar och är lite ledsen och så vill hon ha sin kanin och så vill hon ha sin docka och sin snutte och hela sängen full. Och sen vill hon att man ska läsa för henne. Och det händer typ 3 gånger natt tror jag, så att vi är lite trötta idag. Men idag ska vi fixa kontoret, äntligen! Så här ser det ut just nu. Jag vet inte, alltså det här ska ju såklart, allt ska jag tömma ut och börja från scratch liksom. Men jag vet inte om jag ska tömma ut de här skåpen, nej. Men jag ska ändå måla i de här skåpen sen, då kan jag liksom tömma dem och fylla innehållet. Och kolla här då, mitt nya tillskott ifrån mina fotoböcker som jag gör. Jag gör ju fotoböcker regelbundet. Om jag har mycket bilder, till exempel nu har jag gjort en sommar 2020, men jag har ju alltid en årsbok, typ år 2020. Ibland kan jag ta midsommar 2020 om det finns mycket fina bilder. Barnens födelsedagar varje år brukar jag ta också. Så här är den senaste. Det här är ju lite renovering och sånt här också. Det är så himla kul att ha. Och den här videon är ju i samarbete med Önskefoto som är mitt absoluta favorit. Alltså de här fotoböckerna står mig så varmt om hjärtat. Det här, jag vet inte om jag sagt det förut också, men bilder, minnen tynar bort. Man glömmer lätt saker som man inte tror att man ska glömma.
Och det här hjälper ju liksom till att få oss att komma ihåg varje liten grej liksom. Så att fotböcker kan verkligen rekommendera er att fixa. Och inte bara om ni har barn, utan alltså resor, renoveringar, djur. Alltså allt kan man göra med fotoböcker. Jag tycker att det är så himla kul. Nu börjar vi få en ordentlig samling. Och desto mer man har, desto roligare är det. Barnen älskar att kolla i de här. Jättebra om man har små barn, för då kan man ha lite så här. Speciellt nu i de här hemska coronatiderna. Så kan man kanske göra en fotobok med mormor, morfar, farmor, farfar. Sådana som de kanske inte hinner träffa så ofta. Eller de kanske har just lust att göra en bok med massa bilder från deras liv där hemma någon annanstans. Och skicka till barnen så att de får se och peka. Och liksom, vi tränar ju väldigt mycket med våra fotoböcker. Och så här, vem är det här? Ja, det är morfar. Och så här, ja, ni förstår. Så att barnen tycker att det här är superkul. Så att jag har faktiskt tagit 3 fotoböcker den här gången. En till oss, en till barnen. Och sen tänker jag att man kanske kan skicka till min mormor eller någonting. Henne träffar ju vi väldigt, väldigt sällan. Och det kan vara kul för henne att ha och kika i, tänker jag. Vad vi har gjort den här sommaren. För de äldre som kanske inte kan hänga med. Och träffas som man brukar. Och nu tycker jag verkligen att ni ska passa på, för att vi har en grym rabattkod som är Helen Sommar. Och den ger er 50% rabatt på alla standardfotoböcker. Jag tänkte att jag ska visa er lite grann vad jag har i min fotobok. Här är lite ifrån våran renovering. Våra mysiga fisketurer som vi har haft i sommar. Här hade vi lite överraskningsenkel baby shower till Oscars bror och hans tjej. Lite fina mysbilder bara från sommaren. Här är bilder som Moa har tagit, Oskars syster, hon är så himla duktig. Från Sveas födelsedag och Selma och Svea. Nej, det här var när vi var på glasscafé och när jag byggde ett litet tält till dem. Midsommar. När vi var i Dalarna i Rättvik och hälsade på Maria och Erik. Det här är en sån här dag som bara, det var så mysigt. Man blir så påminn. Det är sen oh my god. Från det ena till det andra. Det här var så här nostalgi. Lite så här, jag får lite så här happy feelings när jag kollar på den här. Här kanske inte lika mycket. Fy fan. Jag tycker att det är, alltså det är ju inte kul känslor liksom. Men det här är ändå någonting man vill komma ihåg. Alltså jag lovar dig, om 20 år när vi tittar den här och bara, åh herregud, kommer du ihåg när du körde fingret i sticksågen? Ja, och så här såg det ut. Och när Selma ramlade ner och fick en skruv i huvudet på studsmattan. Oh, liksom första allvarliga olyckan. Det var ju inte så allvarligt. Det gick ju bra. Här, hur det såg ut innan pergola. Och när den var färdig. Superkul med de här fotoböckerna. Det finns i olika format. Jag har det här kvadratiska Instagram. Instagramformatet. För att jag tar mycket bilder ifrån min Instagram, och så tycker jag att det är väldigt fint. Och det är väldigt lätt också att göra dem. Det är därför jag gör fotoböcker istället för att framkalla och typ klistra in i permar och sådär. Det är superenkelt. Ladda ner önskefotoappen och så kan man bara enkelt importera filer dit. Så har man boken framför sig och så kan man dra in eller bilder så här. Och sen kan man också ha olika typer av layouter, typ helbild. Ska vi se om jag hittar det här, uppdelat i 3. Uppdelat till 4. Man kan ha massa olika layouter också. Och även lägga till text och så. På bilden också, men som ni vet så brukar ju jag brukar skriva längst fram eller längst bak i boken. Lite meddelande sådär. Så att ja, tips ifrån mig. Det finns länk i infoboxen under videon. Och Helen Sommar ger 50% rabatt på standardfotoböcker. Då kör vi då här inne. Vi börjar med att rensa allting. Och ni får ursäkta mig för att jag är jätteskitig idag. Alltså jag har skrotkläder på mig. Jag har hål här. Byxorna är skitiga. Men det är för att jag ska spackla lite idag, tänker jag. Och fixa det sista. God morgon! Jag har köpt 3 posters. En som jag tänkte lite så vintage ha där borta, tänker jag.
de här stora som jag tänkte ha på väggen här bakom mig. Och då tog jag dem ganska så här ljust. De är ganska ljusa i alla fall. För att ljusa upp lite grann i rummet. För det är ju ändå ganska mörkt. Och det har också gjort, alltså jag älskar ju den här väggfärgen. Men det har gjort det svårt att inreda med typ, jag kan tycka att det blir väldigt så här skarpt att sätta upp de vita hyllor. Men jag ska göra det ändå. Och jag kan tycka att det är svårt med gardiner. Alltså vad har man för gardiner när man har gröna väggar? Jag vill inte ha vita för det blir så himla mycket pang på liksom. Och jag var så seg igår när jag var på Ikea och jag köpte ett par ljus gröna gardiner. Och ett par beige och så glömde jag bort att jag har två fönster här inne. Så att... sova en timme för att jag fick så extremt ont i huvudet, ni vet, som man inte typ kan titta för att man mår typ illa. Så jag har sovit en timme. Om 2 timmar får vi vänner på besök, så att innan dess så ska jag ha gjort klart kontoret så mycket som jag kan, städa, göra ordning med, duscha och fixa med middagen. Jag mår bättre nu i alla fall. Jag hade inte klarat av mycket mer av den här dagen om jag inte hade sovit. Så att, jag har faktiskt blivit bättre på det att lyssna på min kropp istället för att bara köra på. Att så här, okej, nu behöver jag sova. Då gör vi det. Men nu behöver jag gå upp. Så nu gör vi det. Nu är jag så gott som färdig. Alltså jag har... Alltså alltid när jag gör såna här saker, projekt, så vill jag alltid att allt ska vara klart när jag liksom visar er. Så jag så hetsköper grejer. Och nu ska jag ta det lugnt. Nu är jag så klar som jag kan bli med det jag har. Och sen får jag fylla på under tiden. Så här ser det ut. Det är mycket mysigare i verkligheten, kan jag ju säga också. Så här enkelt. Så kanske jag ska få upp någon gardin här också. Här ska jag ställa någonting, någon byrå, bänk, hylla. Så. Det blir ett bra kontor. Strömmen är ju inte klar inne på kontoret heller. Det är därför det låg typ huller om buller med sladdar där inne. Bara att vi har liksom dragit in ström dit för att ha ström till min dator och allt vad det nu är. Så, okej, vad ska jag börja med? Vi ska grilla. Och så ska vi grilla färsk majs. Och sen ska vi göra bakpotatis och en superenkel efterrätt. Stick i varje potatis med en grov nål eller provsticka, annars kan det explodera. Okej. Okay. Så ska vi baka dem i ugnen. Ja, direkt på gall eller plåt, 250 grader i cirka en timme. Okej. Okay. Jag har gjort en pesto-sås med pesto, crème fraîche, majonnäs, peppar, fetaost. Jag tror det var allt. Och sen en baconröra. Det är ingen bacon alls i nu, men det ska stekas sen. Sen knaperstift. Då ska man ha det här på de här bakpotatisarna. Och så ska man strö lite så här bacon på. Och sen en chivréostsallad med pinjenötter. Då ska vi ha på lite av våran honung när den har tinat. Den har varit stenhård nu när den har varit kall. Och jag tänkte jag ska göra efterrätt. Superenkel efterrätt om man inte vill baka i ugnen och vill att det ska gå superfort. Så kör jag den här i glas med digestive, grädde, karamelliserad mjölk, daim och banan. Det är gott och enkelt. I digestiveblandningen, man har bara smulat kexen, så ska man ha i lite smör. Sen kan man vara lite noggrannare än mig och blanda krossa dem lite mer. Jag glömde bort er. Klockan är 9:55 och de har precis åkt hem. Alltså, jag tror inte jag orkar ta den här disken nu.
Det gör jag inte, va? Oh, nej. Godnatt, kaoset. Ses imorgon. Kolla. Eller ja, ni ser ju inte såklart. Ja, vi har börjat sova med tyngdtecken. Så himla spännande. Som ett träningspass att röra på sig i sängen. Gud vad trött jag är. Jag försökte komma på någonting som jag hade gjort i den här vloggen. Men jag kommer verkligen inte ihåg vad jag har gjort de här dagarna. Rabattkoden. Helene Sommar. Ni får inte glömma den. 50% rabatt på alla standardfotoböcker ifrån Önska Foto. Och länk finns i infoboxen. Och mer information. Tack för att ni tittade. Godnatt. Imorgon ska jag starta en ny vlogg och vlogga en hel vecka. Önskar mig lycka till. Det kan behövas. Godnatt.